Gryffindor ser ut att leda. Harry, det blir visst du som får besöka belöningsrummet. Under den andra veckan i december samlade professor McGonagall in namnen på de elever som skulle stanna kvar över julen. Harry, Ron och Hermione skrev upp sig. De hörde att Malfoy skulle stanna och det gjorde dem mycket misstänksamma. Det här jullovet vore det perfekta tillfället att använda polyjuice-elixiret och försöka lirka ur Draco en bekännelse. Jag borde gå upp till Miss Nedra Myrtles toalett och se hur det går med polyjuice-elixiret. Jag hoppas att Hermione inte behöver fler ingredienser. Intresserad av ett byte? Åh nej, inte ett nytt överfall. Mr. Potter, vad har hänt här? Jag vet inte, jag hittar honom så här. Följ med mig, Potter. Professorn, jag lovar att jag inte... Det här ligger inte längre i mina händer, Potter. Genom den här dörren, Potter. Det här måste vara professor Dumbledores rum. Den där fågeln ser sjuk ut. Den började brinna! Det är skolans gamla sorteringshatt. Jag undrade just var de förvarade den. Du har funderat på om jag placerar dig i rätt elevhem. Ja, du var riktigt svår att placera. Men jag står för vad jag sa förut. Du skulle ha klarat dig bra i Slytherin. Åh, jösses! God kväll, Harry. Professorn, er fågel. Jag kunde inte göra något. Den bara började brinna.
fox, en fågel Phoenix, Harry. Phoenixar börjar brinna när det är dags för dem att dö och sen återföds de. Fascinerande varelser, fågel Phoenixar. De kan bära otroligt tunga laster. Deras tårar har läkande egenskaper och de är mycket trogna husdjur. Professor, jag vill bara att ni ska veta att det inte var jag. Det var inte jag som... Jag menar, jag ligger inte bakom överfallen. Det vet jag att du inte gör. Men jag vill ändå prata med dig. Jag måste fråga dig, Harry, om det är någonting du vill tala om för mig. Förmågan att prata om ormar var just vad Salazar Slytherin var berömd för. Vad som helst? Nej, ingenting, professor. Ja, om du är säker så. Godnatt, Harry. Godnatt, professor. Där är du ju. Du måste gå till missnöjda Myrtles toalett. Hermione väntar där på dig. Följ med mig, Harry. Det är lite obehagligt att vara på en flicktoalett. Jag önskar att folk kunde sluta avbryta mitt lugn och ro. Jag har faktiskt känslor, även om jag är död. Hon är rätt känslig, va? Vad är det för hemsk stank, Hermione? Det där kommer bli polyjuice-elixiret. Då så. Vi behöver en ingrediens till för att elixiret ska verka. Vi kommer att behöva en bit av goj för att fullborda elixiret. Fy, så äckligt! Men hur ska jag hitta goj? Så här dags skyfflar han vanligtvis i sin mat nere i fängelsehållorna. Allt du behöver göra är att följa matspåret, ta en bit av goj och komma med den till mig. Lycka till, Harry! Tack, Ron. Där är Goyle. Bäst att följa efter honom. Alla på båda. Nu! Thank you.
Defender! Defender!